Hej, jag har med mig ett paket med mild yoghurt. Och det är inte för att jag älskar yoghurt, utan det är för att i det här paketet så ryms det 1 liter med yoghurt. Eller 1 liter kanelbullar, eller 1 liter kalaspuffar, eller vad man nu vill ha i. Till exempel vatten. Tänk er 20 stycken sådana här paket fyllda med vatten. Då får ni den mängden som en människa behöver ha för att klara sig på en dag. Till att tvätta sig, till att laga mat och självklart till att dricka. I Sverige så använder vi runt 200 liter, 200 sådana där paket med vatten varje dag. Och i USA så kan det bli 400 till 600 liter. Men alla har inte den möjligheten att få det vatten de behöver. Trots att vattnet är en mänsklig rättighet och i många länder grunden till landets utveckling. 1,1 miljarder människor världen över har brist på rent vatten. De lever på det vatten de kan hitta, som ofta är smutsigt och i många fall förorenat. På Afrikas landsbygder kan man se kvinnor som lägger 1/4 av sin vakna tid varje dag på att hämta rent vatten. I Somalia, ett land i Afrika, så ser man tydligt hur vattenbristen sätter sina spår. Vattenkvaliteten är usel, även på de ställen där det finns fungerande vattensystem. Och många, framförallt barn, dör i förtid för att de inte har tillgång till rent vatten, dricker smutsigt vatten och dör av till exempel diarréer. I nuläget så pågår flera projekt för att hjälpa dessa människor. UNICEF, de borrar brunnar, de renoverar befintliga brunnar, de inför toaletter på allmänna platser såsom skolor och sjukhus. Och de utbildar lärare så att de i sin tur kan utbilda sina elever om sanitet och hygien. WaterAid satsar på lågpristeknologier såsom brunnsbygge. Och de utbildar lokalbefolkningar så att de själva kan driva lokala vattensystem. Men ändå, trots den hjälpen som finns, så dör det tusentals människor varje dag på grund av att de inte har tillgång till rent vatten. Visste ni att det dör 4000 barn varje dag, året runt, år ut och år in, för att de inte har tillgång till rent vatten? Det är ungefär 3 barn varje minut. Och det innebär att från att jag började prata så har det redan dött 8-9 barn. Dessa är barn som kanske hade överlevt om de hade gjort något så simpelt som att tvätta händerna. För tvättar man händerna regelbundet med tvål och vatten så minskar man nämligen risken att få diarré med över 40%. Och diarré är antagligen det som skördar flest offer bland de här dagliga 4000. Hjälpen som finns idag, den hjälper oerhört många, men inte alla. Och det är ett problem. Och detta är ett problem som tagits upp många gånger innan mig, men anledningen till att jag tar upp det här och nu idag, det är för att jag har en lösning. Alla här inne nu, tänk er, och även ni i kameran och alltihopa, tänk er ett rör som är mellan 1 meter till 3 meter i diameter, som kan sträcka sig hundratals, kanske till och med tusentals kilometer i vilken riktning som helst. Sådana här rör finns i verkligheten runt om i världen, så kallade pipelines. Och de används mestadels till att pumpa runt olja, som sedan säljs mycket dyrt. Det är väldigt lönsamt, men det kräver enorma säkerhetsåtgärder, för om oljan skulle börja läcka ut så skulle det få katastrofala konsekvenser. Vi kan ju bara kolla på oljeläckan i den mexikanska golfen för att se vilka risker som finns. Hur som helst så kan dessa pipelines transportera upp till 5 miljoner liter olja varje dag. Alltså 5 miljoner sådana här små paket med olja. Det går inte att fatta hur mycket det är. Tänk då om detta istället kunde vara vatten.
Man kan ju säga så här, jag, Clara Henry Svenne i ett Irland, jag gör av med ungefär 73 000 liter vatten på ett år. Alltså skulle det ta ungefär 70 år för mig att göra av med allt det vatten som en pipeline skulle kunna transportera på en dag. Och är inte det galet, så säg till. En vattenpipeline skulle dessutom inte heller behöva lika många säkerhetsåtgärder. Det skulle inte vara lika lönsamt som att pumpa olja. Men vatten kostar ungefär 3 öre per liter beroende på var man bor. Medan olja kostar mer än 10 gånger så mycket, 3,50 per liter. Och det låter ju inte som en jättemega skillnad. Men om man tänker att vi pumpar 10 000 liter vatten och 10 000 liter olja. Då skulle oljan kosta 35 000 kronor medan vattnet bara 3 000. Alltså skulle vi kunna pumpa mycket större mängd vatten för samma pris som vi kan pumpa olja. I Libyen, som ligger i Afrika, där har man faktiskt genomfört ett sånt här projekt med en pipeline som transporterar just vatten. För några år sedan så hittade man stora mängder vatten, sötvatten, under Sahara. Mängder som man kan jämföra med allt vatten i hela Svarta havet. Så man borrade 1300 brunnar, man byggde pipelines av 5 miljoner ton cement för en summa av 75 miljoner kronor ungefär. Och detta var ett enormt projekt som många ansåg var jordens åttonde underverk. Men det hjälpte folket i Libyen att få det rena vatten som de behöver. Även i USA så transporterar man vatten i pipelines, men då till lite avlägsnare hushåll och åkrar. Så vi har alltså bevis på att det skulle vara fullt möjligt att transportera vatten i en pipeline längre sträckor. Det återstår bara ett enda litet problem. Pengarfrågan. Det är inte gratis att bygga pipelines, och det vet vi allihopa här inne. De som pumpar olja i pipelines kan göra detta för att de säljer oljan sjukt dyrt, och även i USA där man pumpar vatten så får de som tar emot vattnet betala för det vatten de får. Men enligt mig och enligt säkert många andra så satsas det på tok för lite pengar på just vattenbristen och vattenfrågan. Och vi har ju pengarna. Vi bor i västvärlden, vi har pengarna som krävs, och det skulle inte krävas mycket att starta en organisation som samlar in pengar för just detta ändamål. Så varför väljer vi att spara på pengar när vi kan spara på liv? Sist av allt så vill jag bara påpeka att under tiden jag har stått här uppe så har ungefär 30 barn dött av vattenbrist. Och vi måste agera nu. Vi kan inte bara sitta och titta på längre. Så om ni tänker er att vi byggde en pipeline från Sahara, från de underjordiska vattensamlingarna, de 3000 kilometrarna till Somalia som är i så stort, oerhört stort behov av rent vatten. Om vi gjorde det nu idag så skulle ungefär 6250 familjer få det rena vatten som de behöver. Och många av de 4000 barn som kanske skulle dött imorgon, de kanske skulle ha överlevt. Tack.